Du känner dem? Mm. Kör nu! Ja. Det är så tangel. Nu måste jag nu. Okej, nu. Mm. Två. Just det. Det är inte alls nåt. Men gamla. Okej, vi hoppar lite längre. Va? Till och med då. Till min andra minimi. Nej, du är Wingman. Wingman. Ser man dig? Va? Förlåt! Jag vill inte göra det här. Jag vill inte göra det. Nu kör vi! Okej. Tag ni två. Minimi och... Vad säger du? Kan du... Okej. Minimi, tagning två. Så vad står jag bröst? Den tar vi inte med på Facebook. Jo. Nej. Ja, fina fötter. Det är med tio. Aha, Okej. Alla elever? Nej. Jag blev bestämd. Okej, ja. Gilla. Okej. Vad säger jag som pausa? Nu får vi se. Nej. Pausa då. Jaha. Men är det de där? Du är mina! Hämtan! Hämtan! Hej! Jag ska göra sitt berömda minimikast! Åh, vad en studsa! Hur lång jag blev det? Mina skor! Oj, vad fina mina skor är. Blommor på allt. Jag ska bara paketa, jag ska mina skor. Va? Nej, men du, då har vi den. De har fått ha på mina fibrar på. Va? Ta ut. Får jag stå där? Jag vill inte komma upp dit. You will not pass! Bam! Han tog den! Han tog den! Är jag tömt? Kom igen nu, Mia! Kom igen nu, Benjamin! Jävlar, nu har jag brutit upp! Vi har hämtat mina skor! Är jag tömt? Inga pappar alltid! Okej, nu ska vi visa. Högt, jag kan hoppa, va? Jag tror jag måste må av honom. Titta! Hej! Det är det här långt! Det är det här. Minifackvingar av mig. Oj. Jag är inte Julia Wayman. Är jag drömt? Jag står jättedrömt. Jag kallar mig Julia. Vad säger du? Minifack. Nej, Wayman. Julia! Titta på mig! Okej, ja visst. Ja!
veta vart jag filmar. Okej, jag kollar igenom kameran igen. Oj! Jag kollar igenom kameran. Jag har klart. Är det okej, min är förlorade! Hämta mina skor! Nu! Nu ska jag hoppa lite igen. Det är kul. Jag hoppar runt. Aj, jag vet min fot. Jag vet min fot. Nej.